Ja, nu ska vi åka vidare, lämna den här lilla fina kyrkan. Salty Liquor. Tegeborg, där är vi. Jag kan nästan klappa dem nu. 63,80 var det. Och en kardemummabulle. Och så 2 svarta kaffe. Här kommer Långe Erik 1845. Det var kul att komma upp i Långe Jar. Det har jag faktiskt aldrig fått förut, men nu fick jag friterade sushibitar. Nej. 2 rökta sillfiléer. Ja. Det står och väntar på mig. Jag har släppt av Carola i Gävle sjukhus, tror jag det heter, för hon ska göra en sån här årlig kontroll. Imorgon ska vi till Stockholm. Och har jag lite tur så får jag sålt min kamerautrustning som jag har lagt ut på Blocket. Det var en kvinna där som ville ha grejerna och det verkar inte vara några konstigheter. Hon verkar jätteseriös. Så att jag ska sälja dem, vilket jag är glad för. Och sen så ska jag fixa nytt pass i Stockholm också. Det är bara en början. Sen ska vi fortsätta söderut, men längs ostkusten. Så det blir massa häftigt. Så det är bara att hänga med. Men vi börjar här i Gävle nu. Jo, vi ska förresten... Jag måste tanka gasol också. Nu ringer det. Ja. Jag är klar nu. Va? Ja, jag fick komma in en gång. Går det så jävla fort? Ja, det är 4 bilder bara från 2 olika håll. Ja. Okej, jag har precis hunnit parkera. Jag kommer nu då. Thank you. Jädrar vad fort det gick. Ja, det går ju fort på om man kommer in. Jag hade kunnat stått här och vänta. Ja. Men det visste jag inte. Shh, lägg av. Jag har inte varit borta så länge, va? Jag fick komma in direkt när jag kom in där så... Åh, är det sa hon. Ja. Och så sa jag, men kan jag bara få gå på toaletten först? Ja. Så gick jag och kissade och sa... Du kan komma in, det var ingen emellan som hann med. Så. De tar ju bara en bild så, och så en bild så, och så en bild så, och så en bild så. Du, ska vi fylla gasol här eller på det andra stället? Ja, vi kan göra det här då. Ja, okej. Man får svar på Kiva alltså. Och så sa hon om det skulle vara så att vi behöver fler bilder. Då hör vi av oss. Men hon sa jag fick jättebra bilder. Jag sa det är lätt nu när man flyter ut. När man lägger allting bara flyter ut. Hon skrattar. Det är ju lättare när man är lätt flytande. Jag har kylen då. Ja. Så, då fick jag tanka gasol. Det gick på, jag tyckte det var mycket, men Den var ju tom nästan. 566 kronor. Men då var det bägge flaskorna. Den ena gick det på 6 kilo och den andra gick det på 18 kilo. Eller kilo, nu säger jag fel. Liter menar jag. Vilken tur att du räddade upp det. Ja. Fan, man blandar ihop de där begreppen emellanåt. Det var bra att få det där gjort då. Ja. Tycker jag vi åker och käkar lite så har vi gjort. På Max. De öppnar inte förrän 12 till 17 på auktionskammaren. Nu ska jag äta den nya hamburgaren. Ja, jag vet inte, jag måste kolla vad det var. Jag förstod aldrig riktigt vad det var för någonting. Det var Ja, det var röstig med bacon och bearnaisesås och hamburgare. Låter inte så jättegott. Joho! Max-målet avklarat. Och jag såg verkligen fram emot den här bearnaise deluxe heter hamburgaren. Jag gillar bearnaisesås. Och så var det, vad heter det, bacon, röstig potatis,
hamburgare, picklad rödlök, dressing och bearnaise då. Och jag måste säga, det man får i handen i förhållande till det man ser på bilderna, det är ju straffbart egentligen. Alltså. Jag undrar hur konsumentlagen ser ut ibland när man ser de här hamburgarna man får i näven. Men skitsamma, det gick att äta den. Det var helt okej. Det var mycket smak i den. Ganska stark också faktiskt. Så nu ska vi åka till Uppsala. Det blir nästa steg. Ja, vi har klarat 2 saker. Nu har vi en till sak kvar. Och sen, vi har 2 saker kvar att göra. Sen är vi fria. Uppsala är en fin stad. Ja. Sen ska vi till höger här Då framme. står det 11 till Här 06. ska vi. Älskling. Är det gjort för husbilarna? Känns lite sådär. Det är ju cykelbana ju. Ja, jag vet, men man får åka här också. Det är här framme i det röda hörnet där. En restauranggata. Men det är meningen jag ska cykla på eller åka på cykelbanan. Rastplats. Här har vi 0-12 meter så fram längs stranden. Destinationen ligger till vänster. Nu titta vad vi ska ha. Vi ska ha kaffe och semla. Och nu har vi hamnat på en kyrkogård, eller parkeringen till en kyrkogård. Grejen var att vi åkte mot Rosersberg, trodde jag. Jag hade slått in det på GPSen och det hade jag inte. Jag hade slått in något helt annat. Och där satt vi och åkte i godan ro. Och så plötsligt säger Karra att vi åker åt fel håll. Men vad fan. Och så hade vi åkt för långt för att åka tillbaka. Det hade jag ingen lust med. Så det får bli Rosersgård en annan gång. Rosersberg. Slott. Det är ett slott, ja, som de har en parkering och där kan man stå tydligen. Men vi sa att vi får ta det vid ett annat tillfälle. Så nu, men så tänkte vi åka till Knivsta för där ligger en ställplats eller parkering man kan stå på. Så på vägen hit så såg vi den där jättefina kyrkan och så över där svänger vi in. Så nu imorgon när vi nu åker, det vet jag inte för vi har inte bråttom, så är det bara att vända och så åker vi tillbaka. Fortsätter vi åt det hållet vi åkte in mot Stockholm. Vi är jag vet inte vad det heter, Mälartrakten håller på att säga, men det är ju sjöar och vattendrag överallt här. Så det var ju broöppning på ett ställe där en båt passerade, en stor 2-mastad träskuta. Du gillar inte man? Men jag tyckte det där var så sött också. Kan du kleta av det? Nej, men det är ju jättegott. Ja, är det för något? Har du inte ens smakat? Jo, men det var sött som fan. Ja, nu ska vi åka vidare, lämna den här fina kyrkan. Det var jättetrevligt här. Det var jättetrevligt, men det var en väldigt lugn natt. Och det gick alldeles utmärkt att promenera med vovarna bort igenom. Det fanns en grusväg och man kunde gå en promenad vid kyrkan också. Så nej, det var perfekt. Så nu ska vi börja med att åka till Upplandsbro, kanske? Eller vad heter det? Jag tror det, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Vi ska åka någon mil här för Carola ska lämna in ett paket som hon ska skicka. Något klädesplagg hon har sålt. Och sen ska vi väl åka till något ställe där vi kan äta. Och så ska vi vänta in klockan. Så någon gång runt 4 i eftermiddag så... Eller vad, det får ju... Efter 6 måste det bli. Nej, men vi ska ju träffa dem. Jag lämnar kameran. Ja, när då? Klockan 6. Ja, men du kommer inte behöva 2 timmar. Det är ju, alltså, 4 är det ju värsta trafiken. Ja, men vid 5 kanske vi får börja att ta oss in mot Stockholms centrum.
förhoppningsvis har trafiken lättat lite då, men det vet inte fasen om den gör då. Det var en dum tid. Ja, men vi kan ju i och för sig ändra den tiden med dem kanske. Vi kan ju kolla. Ja, vi får se. Vi ska i alla fall in till centrala Stockholm och så får vi se vad det blir efter det. Ja, jag insåg att vi fick ändra planerna lite här och försöka ta oss in till Stockholm mycket tidigare så att vi inte hamnar i värsta trafiken. Ser du den där eller är den rakt i ögonen på den? Nej, den är ovanför. Ja. Oj, vad det blåser det. Det är sommarstuga typ. Fan, storm ute. Ja, det var en sommarstuga. Enkel variant. Ja, det var inga isolerade väggar där. Yeah, we have bestick, yes. Okay, thank you. Nu har vi köpt thaimat. De kommer leverera, eller? Jag vet inte vilka som är viktigt. Oj, vad hette det? Och så har vi varsin glis där också. Det blir ju jättegott. Nu är vi och jagar i Stockholm här. Inte i centrala, men väl centralt i alla fall. Sväng höger, sen sväng vänster. Färgerna till Tallinn går härifrån. Och jag har fan aldrig varit här inne och kört, så jag har ingen aning om mer än vad GPSen säger. Där stod det flera husbilar parkerade på den parkeringen. Kanske inte åker färger då? Nej, men det var en kvantumparkering. Ja, men 7 på morgon till 19 på kvällen. 7 till 19. Ja, ska vi betala några timmar fram till 19 nu då alltså? Ja. Här kom polisen. Sen får man betala igen från klockan 7 på morgon. Det är bra polisen åker. Ja, det var ju det folk skrev, att det känns tryggt för polisen cirkulerar hela tiden här. Eftersom det är ambassad. De kanske kör bort oss. För sen i eftermiddag kväll så kommer det inte vara en bil här. Nej, man får stå. Ja, nu är vi i alla fall framme i ambassadområdet i Stockholm. Eller så står de här då för det är gratis på natten. Här är en himla massa olika ambassader. Bland annat tyska ambassader som jag ska till imorgon och fixa mitt pass. Så, och så är det en jättestort grönområde där man kan gå med hundar och grejer. Så det var ju rätt käckt. Nu ska jag kontakta hon som ska köpa min kamera för de ska komma hit också. Sunlight that always stay. Sweet life, sweet life, sweet life. I never wanna go home, go home. I'm living in Stockholm, Stockholm. I never wanna go home, go home. I'm living in Stockholm, Stockholm. I never wanna go home, go home. I'm living in Stockholm, Stockholm. Yeah. Shut up, men vad heter det, älskling? Skulle du kunna tänka dig att bo på en sån här då? Det är en stor hytt här uppe och sen är det under däck också. Har du sett boven där? Dessa dårar som kör omkring här och tror att det är en tävlingsbana. Man blir tokig på det. Det förstör lite faktiskt. Jag tycker det är väldigt trevligt att gå på Strandvägen och kolla på alla de här båtarna. Jag brukar försöka ta mig dit om jag är i Stockholm. Det är något visst med de här gamla båtarna och folk som bor på båtarna också. Jag stod faktiskt och pratade med en kille på en båt lite grann och frågade vad det kostade och
ha båten vid kaj där. Han var lite försiktig med vad det kostar, men han sa någonstans mellan 10 och 20 000 i månaden kostar det i ren hyra, och sen så kommer all el och vatten och allt sånt där till då. Jag vet inte hur bra det stämmer, men jag skulle kunna tänka mig det. God morgon får jag väl säga till er eftersom klockan är 10. Men jag har inte vaknat precis nu, utan nu har jag faktiskt varit på tyska ambassaden och fixat med ett nytt pass. Och nu vet jag att det kommer bli massa kommentarer där folk frågar varför har du inte svensk pass och så vidare. Då kan jag enkelt säga så här att jag har varit ute efter att fixa ett svenskt pass, men när man är tysk medborgare och vill ha ett svenskt pass så hamnar man i samma kö som alla andra människor som inte har pass i Sverige som vill ha ett pass. Vilket betyder att det tar mellan 1 och 2 år att få ett svenskt pass. Och därför har jag inte brytt mig om det. Jag har gjort ett försök och sen så hoppar jag av och sen har jag inte brytt mig om det. Jag ska göra ett nytt försök nu hade jag tänkt. Men nu har jag skaffat ett tyskt pass igen och nu ska jag ansöka om ett svenskt pass. Så får vi se hur lång tid det tar. Det är ju lite speciellt, tyska ambassaden. Det är stora grindar och det är flera passager att ta sig in igenom med vakter och man får plocka av sig allting och ja, ni vet. Så mycket sånt där. Det är lite spännande. Men nu är i alla fall passansökan gjord. Det tar ungefär en månad drygt att få det där passet. Nu ska vi åka till Stegeborg. Och där har jag ju aldrig varit. Jag har inte varit på ostkusten och åkt husbil överhuvudtaget. Så det ska bli lite intressant. Vi har bokat en plats för det verkar som det är väldigt, väldigt svårt att få platser på ostkusten över helgerna. Det verkar fullt på många ställen så vi fick ta och boka helt enkelt. Vilket vi aldrig gör i vanliga fall. Så att det blir spännande. Stegeborg nästa kan man väl säga. Ja, nu var det dags för lite sträcka på benen och få hundarna att kissa. Och Kanske ta en kurv? kanske ta en kurv, ja. Eller en glass. Ja, jag vill ha en kurv, ja. Jag vill också ha en kurv, men jag kanske vill ha en glass också. Nej, man får bara en av dem. Ha? Man får bara en av dem. Varför det? Det är inte lag på det. Nej, det är ingen lag på det. Det är en lag du har fixat det idag. Ja, det är väl fortfarande en lag. Du är lag, ja. Det är du som är lag, jag har förstått det. Nej, jag tror att det kan bli en glass faktiskt. Och en korv. Det är ju sommar, det är alltså september, nästan 25,7 grader. Är det här? Ska vi se om vi hittar en parkering här. Vad är det himla mycket bilar det var? Ja, väldigt mycket bilar och husbilar också. Ska alla äta här? Men där kan vi ställa oss. De ställer ju sig på buss, då kan vi också ställa oss. Den här har jag aldrig testat förut. Salty Licorice. Salty Licorice. Och så blir det en hot jalapeno på Circle K och en cabanos. Carola fick cabanos och jag hade jalapeno tror jag. Vill du smaka? Det är lakrits. Jo. Ja, välkomna till Stegeborg får man väl säga då. Det här ligger ju faktiskt jättefint tycker jag. Det är ju inte havet precis utanför utan det är ju kanaler in hit. Det är lite långt från E22 dock. Det blir ju drygt 3 mil fram och tillbaka om man ska ta en avstickare hit då. Men jag tycker det var väl värt det. Helt okej toaletter och duschar och sånt där. Det var en liten bit att gå förbi hamnen dit men det var inte så farligt. Här finns tömning och för gråvatten, toalett och färskvatten. Allting finns här så att nej, det var bra tycker jag.
Här var många som sniglade på oss. Vi förstod att det var många som kände igen oss. Och vi hade faktiskt möjligheten att träffa en följare som följt mig väldigt länge. Och det var Mattias, Bayern-farsan. Så att, det var väldigt, väldigt trevligt. Ja, Stegeborg. Vad ska man säga om Stegeborg egentligen? Jag tycker att det var en fin ställplats. Den ligger ju väldigt mysigt här med alla båtar och den här hamnen. Och även ställplatsen som sådan har en del platser som är väldigt, väldigt fina med stor gräsmatta och vattnet alldeles intill. Så att det går att säga mycket om det. Och så finns det ju en jättefin borg här i närheten om man vill gå och besöka det. Nu så här på höstkanten så är det ju väldigt mycket båtar i hamnen, så att det är ju kul, extra kul för mig som gillar att kolla på båtar. Men jag tror på sommaren så är det mer liv och rörelse här. Så att det är väl mer för att, om man åker hit på hösten så tar det lugnt vid husbilen, grilla lite och bara slappa av så att säga. Det fanns ju en restaurang här också och den var öppen. Och det var folk som passade på att sätta sig på uteserveringen för det var väldigt, väldigt fint väder. Färjan som går över Sankt Anna. Det är många öar här utanför. Sankt Anna skärgård har man hört talas om. Det ska ju vara väldigt, väldigt fint i den skärgården. Stegeborg, där är vi. Ja, det var kul att åka båt här ute någon gång. Se sig omkring. Som sagt var ställplatsen är jättefin och fanns ingenting att klaga på det tycker inte jag. Jättefina platser och en jäkla check tavla när man kommer in som visar vilka platser som är lediga och vilka som är upptagna med upplysta knappar. Och på kvällskvisten så passade vi på att ta ett glas vin och käka lite god ost och kex och sådär. Prata lite om färden vidare i morgon. Sen så var det faktiskt morgon efter detta och då hade vi ställt kameran på slow motion utan att ha koll på det. Men det går ju att använda slow motion ibland också. Det kan vara lite fräckt det med. Oavsett, vi käkade lite smörgås, satt och tjötade lite och sen åkte vi vidare. Jag tror i och för sig att åker man längs E22 söderut så finns det kanske fler platser att välja på och kanske lite mer lättillgängliga platser än Stegeborg. Det är ju några mil dit och så tillbaka igen då innan man kommer ut på E22 igen. Men jag tycker det var värt ett besök. Det var väldigt, väldigt, väldigt fin väg dit faktiskt. Jättefin väg måste jag säga. Så det är Knut Knutsson som har köpt det? Jag vet inte om det är han på bilden i alla fall. Det är väl han som är chefsintendent där. Det är han som pratar så in i helvete, va? Det blev ett ställe där vi tog en macka. Cave. Restaurang Cave. Fick i alla fall i oss en macka och en halv korv. Vi ska köra in och tanka lite längre ner här nu, så då ska vi ha en kopp kaffe också, tänkte vi. Hubben, rulla på fint. Nu är vi på väg till Öland och jag kan säga att jag har inte varit på Öland i vuxen ålder. Jag kommer ihåg att jag har varit på Öland en gång och det var en kompis till mig. Hans pappa frågade om vi skulle åka till Öland, eller han frågade med min kompis då, ska vi ta en sväng till Öland? Och så frågade min kompis mig, vill du hänga med till Öland? Och han hade en sån här gammal Mercedes med avlånga lyktor. Den var väl från 71 eller någonting sånt där, den Mercedesen. Och detta var kanske 80. Kan det ha varit 80?
Ja, låt säga att det var 1980, 1979 kanske. Jag var inte så gammal i alla fall. Kan ha varit ändå tidigare. Och då åkte vi över en dag från västkusten då till Öland, över Ölandsbron. Och så åt vi väl någon korv eller någonting där på andra sidan på Öland. Och så vände vi och åkte tillbaka över Ölandsbron och så åkte vi hela vägen hem igen då. Och det är minnet jag har av Öland. Ja. Varför gjorde ni det? Ja, det kan du inte fråga mig. Jag vet inte. Vi hade inget ärende. Vi skulle bara ut och åka bil. Så hans pappa tog med oss i sin gamla Mercedes där. Ja, den var ju inte så gammal på den tiden egentligen. Men ja, den kanske var 10 år gammal. Kanske var från 60-talet, Merca. Det var inte meningen att ni skulle stanna på Öland? Nej, jag tror inte det. Utan vi bara åkte iväg. Och jag kommer ihåg att det kan ha varit ändå tidigare. För vi låg ju i baksätet här och jag och sov liksom på vägen hem. Vi fick ju plats i den här Mercan där bak och låg och sov där. Så att... Det kanske var så jobbigt att han orkade inte. Nej, jag tror nej. Det var, men han hade ingen för sig, så han sa vi kan åka bil och så åkte vi till Öland och så vände vi där och så åkte vi hem igen. Så du har varit där och landat bara och så iväg igen? Ja, skulle man kunna säga. Ja. Och det är mitt minne av Öland. Jag var där en gång 80 eller 81 kan det ha varit Öland vi var på. Samma år som min pappa dog. Då var vi där också. Men jag kommer inte ihåg om det var Gotland vi var på eller om det var Öland. Jag är osäker på det. Forbo Q8. Nej, inte Q8 var det inte. Q-star var det. Massa vikar och sådär. Man bara åker ut, ställer bilen vackert precis vid stranden. Nej, det har jag aldrig sagt. Jo, det sa du nu. Nej, det var det jag sa att det inte fanns, att vi inte kan göra. Det är så jag upplevt, eller så som jag tänker mig Öland. När man kör rätt ut på en hård gräs, eller inte gräs men lite grus. Och så kommer man ut vid havet. Inte Raukar, för det är Gotland. Så kommer alla ölänningar och jagar dig därifrån. Något mer? Ja, det är bra så. Hello. Vi ser här om jag kan visa den. Vi är ju här. 10 mil. Det är 10 mil så vi ska ner över bron. Och så här ligger det en ställplats. Stora rör. Nu kommer vi få massa kommentarer. Där har vi varit. Det är inte bra. Det är jättebra och alltihopa. Sen finns det flera här också då. Men vi tänkte ju att vi skulle liksom ta den vägen upp och så tillbaka. Var ligger Börda? Börda, det ligger Där här. ligger Börda. Men där ska vi inte stå. Börda hamn eventuellt. Ja. Det luktar så illa där ofta. Nu ska vi alldeles strax åka över Ölandsbron. Kan ni tänka er? Hubben är på väg ut på Ölandsbron. Klokt vet jag inte om jag kan säga, men jag kan ju säga så mycket som att nu är vi på väg ner mot havet och Stora rör.
Stora Rör, heter det? Rörsviken heter det, va? Eller vad står det? Det heter Stora Rör. Korsviken. Och här ska det finnas en ställplats. Men det är tydligen bara 10 platser eller 9 platser, eller vad sa du? 9 tror jag. Så risken är väl att det inte finns någon isgärde. Varför heter det isgärde? Jag vet inte. Det kan väl vara is på gärdet. Stora Rör, 1 kilometer kvar. Vad är det Stora Rör? Horvastigen, det var Horva igen. Ja. Det var Horva betyder. De kan spela tennis. Det var faktiskt några som spelade. Lummigt och fint här. Ja, verkligen. Klippt träden alltså. Tränarna ska få plats. Mm. 300 meter. Lite sommarstugsaktigt ser det ut. Det är bara för att husen är så små här. Ja, det är en och annan stor villa också, men De är så jävla gulliga de här små husen. nu är vi nästan framme, va? Ja, du ska följa vägen. Fanns det någon restaurang här, eller vad sa du? Café, eller? Nej, jag kommer inte ihåg var det var någonstans. Sväng höger, sedan ligger destinationen Där till stod vänster. en på en parkering där. Ja, Det kunde man ju gjort ju. kanske är fullt här, det är därför. Filmar du nu? Ja, du ska till höger. Jag kan filma. Där är det. Det finns plats. Ja, det var ju en gästhamn, eller en båthamn. Ja, det var där vi skulle köra in. Här är det stopp. Om 150 Det står ju en skylt där. ligger destinationen till höger. Ja, men det är där uppe. Nej, det är ute. Pil ute. Jag tror man kör runt här så. Men jag är inte säker. Men det står ju en skylt där, husbil. Ja, de står ju vänt åt alla möjliga håll. Här är ett café här. Ja, men det här var ju lite trevligt. Här var ju en hamn i alla fall. Kan man ju njuta av solen. Mormors bageri och café. Följ bulldoften stod det. Filma där lite. Stenlungs bageri. Ja, här var ju lite... Ja, här levde det, höll jag på att säga, men här var det lite Destinationen stendött. ligger till höger. Här finns det eluttag. Och här finns det information. Lediga eluttag. Ska vi ställa oss i skuggan eller i solen? Jag ställer i skuggan här. Fan, den lutar ju bilen. Nu får vi köra upp Skulle du på... ha kört runt och kört där då, eller? Så vi får sikten mot vattnet. Ser man vattnet bakåt? Ja, det gör man. Ja. Men då får vi solen på oss, men det gör kanske inget. Mm. Gud vad rädd jag var. Jag såg en ögonvrån. Jag tänkte det var en humla. Nej, det var micken. Det var musen. Jag vill ha- Råttan. Råttan på micken var det. Rattonsiton. Ja, fan vad fint det var här. Och du sa att vi ska inte göra slut pengar på någon café eller någonting. Ja, det har jag inte sagt. Så att vi har mat med oss. Ja, var det så du sa? Vill du också ha grädde? Jag får valuta för deras pengar. Vad mysigt, litet bageri. Oj, vad lågt i tak det var här. En pizza. Pizza, hökismacka, en delikärring. Så är det. Det känns som sommar. Vad varmt det är. Ja. Ja, jättevarmt. Vad kostar en bira? En stor öl? 89. 89. Där är bron. Jajamän. Små. Gud vad lite varmt. Ja. Pomeranian.
Ja, jag vill gå ner och kolla på bryggan där sen. Ja. Men först måste jag ha en komma fram-öl och lite jordnötter. Hökaboden. Ja, först måste vi ha en komma fram-öl. Sen får vi utforska lite mer. Ja. Då mina vänner, då skulle jag vilja tacka allihopa som har varit med så här långt idag, 35 minuter. Vi fortsätter nästa episod härifrån. Vi ska grilla och ta hand om en katt som är lite intresserad av våran grillmat. Titta på båtar och så åker vi vidare norrut på Öland. Till alla er som inte är prenumeranter vill jag påminna att trycka på prenumerationsknappen. Är det så gott som du kommer ihåg? En tumme upp kanske och lite kommentarer. Ha det nu bra allihopa så syns vi i nästa episod. Det är faktiskt jävligt gott.